in med det. Ronaldo, Cristiano, ja då! Ja då, Ballon d'Or-vinnaren får göra sitt nickmål. Går denna in? Lita pudi! Tjena allihopa, detta Olle här tillbaka med en ny FIFA-video och äntligen har de här snygga blåa Team of the Year-korten kommit och förhoppningsvis så alla galan igår och Cristiano Ronaldo fick gå upp i scenen och ta emot guldbollen. Känslomässigt var det, men det kan jag förstå med tanke på att han har kämpat som ett djur detta året och han har förmodligen varit jättenöjd med sin insats och han har verkligen fått en belöning för det. Han fick gå upp på scenen och ta emot guldbollen helt enkelt med sin son Cristiano Ronaldo Jr. King som han var. Vi ska faktiskt gå ut och köra en match med mitt lag som ni kanske redan har sett. Gjort en squadbilder på det. Så ja, vi ska gå in och ta en match helt enkelt och se hur det går. Ja då, den lever! In med det, Ronaldo, Cristiano, ja då! Ja då, Ballon d'Or-vinnaren får göra sitt nickmål. Perfekt, i den tredje minuten också. Väldigt fint inlägg från Isco. Jag trodde faktiskt den var ute, men... God damn it, Cage! Ah! Shit! Jäkla BS-mål. Men i alla fall, om vi ska prata Team of the Year-spelare så ser jag verkligen fram emot att se vad Cristiano Ronaldo, Messi och Zlatan har för stats. För mittfältarna kommer ut imorgon klockan 7. Kommer mittfältarna ut och anfallarna kommer ut klockan 7 på fredag, lär det ju vara då. Och ja, jag är verkligen, verkligen sugen på att se anfallarnas stats. Jag kan ju bara tänka mig hur högt rated de kommer vara. Väldigt roligt att se att det inte bara La Liga-spelare som är med, utan även Bundesliga och Liga Ö-spelare också. Någonting som jag tycker är ganska märkligt är att Premier League ska ju då vara den bästa ligan i världen, säger de. Och jag håller definitivt med. Det är Premier League jag kollar på oftast. Jag kollar knappt aldrig på La Liga faktiskt. Det är mest när jag inte har något att göra så kollar jag där. Men absolut, jag kollar på Premier League jättemycket på helgen och sånt. Men om du och Premier League ska vara den bästa ligan i världen, varför är inga spelare från Premier League med i världselvan? Det är ganska konstigt ändå, tycker jag. Väldigt konstigt faktiskt. Jag vet inte, jag skulle egentligen vilja säga att den bästa spelaren från Premier League är kanske Suarez eller något sånt nu. För jag vet inte, vem tycker ni är bäst i Premier League? Jag får jättegärna skriva en kommentar ner så får jag se vad ni tycker. Och nu laggar det sönder. Hade det inte laggat där så hade jag gjort mål. Det är sånt... Oh, jag hatar det. Även mittfältarna som är då Xavi, Iniesta och Ribéry. De kommer också ha väldigt, väldigt bra stats. Den jag tror kommer vara billigast i Team of the Year, jag tror jag faktiskt antingen Xavi eller Philipp Lahm. De två kommer vara de billigaste spelarna, skulle jag kunna tro. Kom igen Remi, nu har vi guldläge här. Och den ska du sätta. Kom igen, nu tar vi det lugnt. Inte för lugnt. Oh, fuck me. Detta är så jäkla... Hade det inte laggat hade jag lett denna matchen överlägset. Bort. Bra boll. Spring. Ja då. Han har med sig den. Vi har den. Den är vår! Ah, vad dåligt! Ah, hip. Kappa han. Oh shit. Shit just got real. You can't give me yellow card. Bra boll. Och nu spelar vi. Så här spelar inte jag när jag inte spelar in. Men titta, det går inte! Retard alert! Du skojar.
Jag är så färdig. Alltså ni fattar inte detta. Detta är... Varför ligger den ner? Resta upp kärning. En felpass och du är... Åh, kapregeln spelar och detta är perfekt. Rebound fucking mull. Mr. Ludov är online också. Aj, det gör saken ännu värre. Kick off glitch. Go fuck yourself. Bra. Bra pass. Bra pass. Bra pass. Spring. Ben Arfa, han är sämst. Spring. Kolla, scoop turn. Aj, det var inte ens... Okej, okay, jag... Ah, men vad fan! Detta är bullshit! Detta är fan... Ni ser ju själva! Jag har en mullnus så... Alltså jag... Ni kommer nog inte se någon match som är mer bullshit på YouTube än vad denna är. Nu... Okej, okay, han gjorde ett mull, men ni såg fortfarande hur mycket bullshit det var det där skottet. Jag menar, jag trodde... Den kunde få en liten knopp och så den kunde gå in och jag är fortfarande arg för det där. Som ni ser, underbart skott, men åh, herregud. Oh. Jag ska dra kontrollen. Hade jag varit en fegis så hade jag inte lagt upp den här videon. Men jag gör den då. Men som ni ser, om ni har sett någon mer bullshit match än den här, så vill jag jättegärna att ni kommenterar där nere om ni har det eller inte. För det är så här det händer varje match. Alltså, FIFA, det måste nog vara det mest... Nej, jag kan inte förklara det vad jag känner om det spelet just nu. Ja, jag får väl tacka för mig. Om ni har fått någon bra spelare i pack nu under Team of the Year-tid, så vill jag jättegärna att ni kommenterar det också. Samt om ni har sett någon mer bullshit-match än den här. Så ja, jag får väl tacka för mig. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och ja, vi ses nästa video.